Ett och ett halvt år har gått sedan Levi Tjolak hörde av sin tioåriga dotter Fanny. Hon hade bott växelvis hos sina föräldrar i Borås kommun och vid tillfället när hon försvann i juli 2020 så hade hon just tillbringat fyra lovveckor hos sin mamma. Men när det var dags att vara hos pappan så dök alltså aldrig Le äh, Fanny upp och Levi hörde då av sig till mammans grannar och hyresvärd. En granne berättade att mamman hade tömt lägenheten och packat bilen. Och mamman tros då ha fört flickan till Ungern, men exakt var de befinner sig är okänt. I Sverige är mamman nu på sannolika skäl misstänkt för egenmäktighet med barn, grovt brott. och Hon är också internationellt efterlyst. Levi upplevelse är att han inte får nog med hjälp, varken från myndigheter i Sverige eller i Ungern. Han har sökt efter dottern på egen hand och varit nere i Ungern två gånger utan resultat. Och Nu efterlyser han också allmänhetens hjälp om någon har sett eller hört någonting som rör hans dotter.